Tusen tack till Frank Casino som har sponsrat den här videon. Hörrni, de har skickat en julhälsning. Det såg ut som en helt vanlig vinterkväll, men något var annorlunda. Tack farmor, men är inte dags att sticka någonting nytt snart? Ja, men vänd på den. Wow, den här är ju verkligen Frank. Hela dagen handlar det om att vara öppna mot varandra. God jul och ett Frank nytt år. De vill dela oss på en liten dörren. Och vi som sa det, vi tar det en dag i sen. Vi eldar på, men vi kallar det släcka bränn. Det är jul, det är nyår. Vad säger man? Det är nyårstider, julårstider, jag vet inte vad man säger. Men vi sitter inne på Elkes, jag har $1000 på Elkes. Och vi ska öppna lådor. Och innan vi sätter igång vill jag bara säga att klickar ni på plusset i hörnet, skriver in koden LUDSE. Eller 151 LUDSE, eller 15 LUDSE. Jag har tre olika koder, jag kommer skriva alla tre koderna i beskrivningen. Skriver ni in någon av dem så får ni gratis på sidan att öppna för. Det är som vanligt, det är, så har det varit länge. Och de har lite events här just nu. Lite julevents, lite nyårsevents, lite events överhuvudtaget liksom. Jag vet inte exakt, we at Hellcase love winter holidays and we want to spend them fun and profitable way with us. Just take a look at the round map, Cisco comment. Jag vet inte exakt om jag ska helt eller vet jag inte exakt. Jag kommer länka här också i beskrivningen, det är ett samarbete Hellcase som med Faceit ser ut som. Price pool, första pris $500, price pool $150. New year first tournament. Hellcase price pool $5000. Jag vet inte, är du bra på CS? Där har vi $3000. Men de har väl massa tävlingar och massa, gå in, jag kommer länka i beskrivningen här, så det är bara att gå in på beskrivningen, först på Helke, sen det här, så kan du bara gå in så ser du det här. För det här är liksom en helt annan sida. De har massa event, så du kan vinna cash, du kan vinna skins, jag vet inte, allt möjligt. Är du duktig på CS tror jag du kan vinna mycket, du får gå in och läsa själv här liksom. Men det kommer vara länkat i beskrivningen. Men jag ska öppna lådor på Helke. Nu kör jag Lukas, $930. Fem direkt. Dragalore Sharden kommer komma nu, kolla nu. Kolla nu. Poseidon. Jag såg aldrig sälja över 24 till. Jag ska köra två till. Men jag ska köra svarta. Jag ska få Dragalore Sharden, sista Sharden. Vem lånar vems konton hit och dit? Ja, på Disney Plus ja. Nej, det där är skitbra. Sämst. Vadå skitbra? Det är profit $200, vadå dåligt? Ja, men oavsett vad, jag ska öppna annan låda. Ja, ja, jalla, kom igen nu då. Fixa och Dragalore, jag har 3 och 4, alltså jag har haft det över ett år nu. Jag har haft över 3 och 4. Jaha. Så ja! Bro, det här är en bra case, det här är en riktigt bra case. Aj! Den där säljer, nu ska jag fortsätta lite. Men då, men för att, jag upp i. Men för att det ska vara en lite roligare video. Två, en lite roligare video ska vi sälja den där. Oh, det kan, nej, oh, jag kanske vill ha den. Nej, det vill jag inte. Men jag vill ändå öppna Diamond igen. Nej, men nu ska okay, jag köra lite här. Annat. Vi har unboxat Howl. Vi har unboxat Karambit Factory nu. Poseidon. Där är 150. Ja, är det högst upp? Ja, han var ju bajs. Och satan vad backlick. Testa Shard, nej inte de här, det här är ingen Shard, ingenting. Men din prins. Kommer du under öppna två sådana? Nej, du ska inte öppna två, så exakt så här gjorde du förut, jag lackade upp på dig. Ja, men exakt. För jag men tror det där är sämst. Jag tror att 3 och 4 men jag har, ja jag öppnar en, ja, men sen, är det här bajs? Är det här inte profit, då får jag öppna två sådana där. Nej, jo. Nej, jo. Lukas, det kostar 500. Men jag fick ni. Oh my fucking god, säg inte. Men det där är ju. Det där är värd mer säkert. Det där är grymt. Det där är inte värd mer, det där är sämst. Sälj inte. Men. Sålde du? Nej. Senast öppnade du två stycken sån här för 480. Men jag tror du fick skriva typ 300. Men nu får du tänka, nu har vi fått tur hela tiden, ja, så det kommer ju säkert vara bajs. Okej, vi får se. Vi får ju helt enkelt se. 280. Vi kommer få den där. Vad kostar den? Ingen aning, säkert typ $2. Factory News är den bra. Ja, du ser, bra case. Ja, men det är ju för att vi har haft hög ticket. Vilken ska öppna, sa du? Ja, för sämsta man kan få den här är typ värd 100 ändå, så vi kan bara gå back typ 70. De här har fått sjuka knivar i. Alla skins, alla de fina skins på de här är bra. Mm, fast ja. Jag fick inget fint. Tror jag. Kolla. Ändå på den där. Kolla. Vi säljer. Ja. Ja, men de här skinsen då, du kan ju byta dem. Mm. Ja. Så det spelar ingen roll. Så oavsett vad så kan du få det du vill. Den är sämst var den. Öppna annat nu, det här går inget bra. Öppna premium. Jag såg den här. Fast kan jag köra den här? Nej. Ska jag köra den ändå? Testa den. Ja, testa den. Men sen har vi öppna premium. De kostar bara 24 nu. Mm, vi testar en sån här serie som men bara testa runt lite. Ja. Vi har gått profit. Ja, vi kan bara testa lite. Ja. Vad kostar den? 100? Faktiskt nu så är det väl 100. Ja, profit. $19. Kör 5 sådana. Ja, jag tänkte också. Eller 10 eller? Nej, vi kör 5. Hur mycket kostar det här? 125 typ. Ja,
Jag har säkert fått 4 Fire Serpents i sån här. 121 och 50. Nej, vi upgrippar de här. Alla skinsen. Fan. Nej. Nej, jag hade vunnit. Jag hade tagit under. Ska öppna den för 400. Ja, det är det jag också skulle säga. Så skulle jag öppna för 450. Nej, den är ingen bra. Det är ingen shard heller. Fast den där är egentligen bättre. Ja, men nu ska jag öppna. Men det är att den inte har någon shard. Nu kommer få Butterfly Knife Fate Factory. Du vill ju bara ha den där dragon shard. Det är därför du kör den här. Den där får man ju hela tiden. De där säljer de inte. Nej. Det gör någonting för 150. Ja, öppna en vanlig kniv. Nej, öppna den där vi öppnade. Shiny. Får vi en till för 300. Nu blir det plain knife. Jag behöver en plain knife. Den här är ändå fin. Ja, jag tar ut den. Men jävlar, de här 33. Ska vi som fan förändra de här 33 eller? Ja. Kan man öppna 4? 31, jalla. Kolla. Så upgrade alla de här. Du läser mina tankar. Den där, fast den är sämst ändå. Det lär ju bli eller över nu. Det har inte blivit över en gång. Där har man. Ja. Där har man. Okej. Där har man. Han var inte nära någon så. Får jag en till sharpen här nu? Då tänker jag upp den här igen. Tills jag får sharpen här. Hubby Play Knife. Star Trek. Urban Masked. Skitfin Play Knife ändå så. Hur mycket har jag? Ja, det är ändå en bra profit. Jag ska inte klaga. Howl, Howl. Poseidon. Karambit Factory nu. Jag har en julklapp till er. Det är så att jag lottar ut Jordans. Wolfria Air Jordan 1 heter den så. Eller? Ja, säger bara så. Den heter så. Air Jordan 1. Feta skor i alla fall på min Instagram. Så gå in och följ mig. Gå in och tävla på Instagram. Var med och tävla. Gott nytt år på er. Jag vet när den här videon kommer upp. Jag tror den här kommer upp. Nice. Ha det bra hörni. Gott nytt år.